6259, CRN konstant, sant eller falsk. Ska vi A där. I är lika med. I fördubblas om X halveras. Då I är lika med. C dividerar med X. Så om till exempel nu då. I är lika med. C dividerar med 1. Så har vi I är lika med C. Men om vi halverar X då. Så har vi C dividerar med 0,5. Vi har väl halverar. Så har vi 2C. Alltså därför vi måste multiplicera det med 2. Så får vi 2C dividerat med 1 egentligen. Så har vi 2C. Så svaret är sant. Ni kan göra också utan att sätta in X där. Så har vi till exempel I är lika med C dividerat med X. Halverar vi det, I är lika med C multiplicerar 0,5X, alltså hälften av X. Multiplicerar vi fortfarande med 2. Så har vi 2C dividerat med X. Ser ni att vi har dubbelt så mycket ändå. 2C. C fördubblar. B. I fördubblas om X fördubblas då. I är lika med C multiplicerar med X upphöjt till 2. Ska vi fördubbla. Så till exempel. Vi tar nu då I är lika med C multiplicerar med. Vad blir det? 1 då, upphöjt till 2. Så har vi C bara. Ska vi fördubbla. Här är X är lika med 1. Nu är det X är lika med 2. Så har vi I är lika med C multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Så får vi 4C. Då är det svaret är falsk. Varför det? Det fyrdubblas, inte fördubblas, fyrdubblas. Ska vi titta? I är lika med C multiplicerar med X upphöjt till 2. Så har vi I är lika med fördubbla C multiplicerar med alltså 2X upphöjt till 2. Så får vi C multiplicerar med 4X upphöjt till 2. Eller 4C multiplicerar med X upphöjt till 2. Så ser ni att det är 4 gånger större än från början.